Hej igen. Jag hoppas bara att ingen tolkade min avslutning som att jag inte tycker att handsprit är en bra grej. Handsprit är ett jättebra sätt för att minska spridning av bakterier och virus. Men problemet för mig är att det här räcker inte som enda metod för att få mina små patienter att slippa allvarliga infektioner. Men nu tänkte jag lämna de små patienterna en liten stund för att prata lite mer om bakterierna. För själva grunden i min forskning handlar egentligen om samspelet mellan människa och bakterie. När man läser kvällspressen eller lyssnar på radio eller så, då kan man ju faktiskt få för sig att bakterierna bara har ett mål här i livet, och det orsakar sjukdomar, hemska sjukdomar hos oss människor. Så är inte fallet. Vi lever ju i harmoni med de allra flesta bakterier vi har runt omkring oss. Vi har mängder av dem på vår hud. Vi har ännu fler av dem i vår tarm. Och de brukar vi inte bli sjuka av. De flesta bakterier är faktiskt precis som du och jag. De vill ha en trygg plats där de kan bo. De vill kunna föröka sig och de vill se sin avkomma växa upp efter dem. De bakterierna som jag är mest intresserad av, de heter Staphylococcus epidermidis. Och de tillhör gruppen koagulatnegativa stafylokocker. Det är sant. Det där är ju jättekrångliga namn, och det är därför jag bara kallar dem för helt vanliga hudbakterier idag. För det är precis det det är. Det här är bakterier som i 10-tusentals år har utvecklats tillsammans med oss människor, och då har de specialiserat sig på att leva på vår hud. Eftersom vår hud är deras livsmiljö så har de en fantastisk förmåga att hålla sig fast vid saker. För de vet att om de ramlar av oss, då är det risk att de dukar under. Det vore inte ens någon fördel för de här bakterierna om de kunde orsaka en dödlig sjukdom för oss. Vi är ju deras livsmiljö. Om bakterien dödar människan, då har den inte längre någonstans att bo. För att det här inte ska hända så är alla instrument som vi använder i sjukvården helt sterila. Det betyder att när vi tar dem ur förpackningen, då finns det inga bakterier på de här. Däremot så finns det ju förstås en risk att om vi sätter en infart genom huden och in i blodbanan, då kan det ju komma bakterier på den kopplingen som hänger utanför huden. Och då måste ju vi, för att inte spruta in bakterier rakt in i blodet, försöka göra den här steril igen. Och det gör vi genom att torka av den med en spritsudd. Nu ska jag visa för er hur det här går till. Nu är den här ganska stor sal, så att jag har en liten film här bakom som visar alla detaljer. Framför mig nu så har jag en slang. Precis en sån som vi använder på för tidigt födda barn. Här finns det en risk att det finns bakterier. Därför torkar jag av och sen kan jag sätta på min spruta. En sån här rutin fungerar alldeles utmärkt om det här går in i mitt blodkärl eller hos någon annan som har ett bra immunförsvar. Men det räcker inte till. Kom ihåg att de här bakterierna, de är experter på att hålla sig fast vid saker. Så för att få bort alla bakterier så att även en liten nyfödd bebis kan klara sig, då måste jag stå här och gnugga och aktivt gnida i hela 15 sekunder. Den här skillnaden i tid, den kan verka väldigt enkel. Men skillnaden var faktiskt den enda skillnaden mellan de två tidsperioderna som jag visade alldeles nyss. Om alla sjuksköterskor på en avdelning kan få de här 15 sekunderna varje gång de ska använda en sån här infart, då kan fler avdelningar få lika bra resultat som vi fick. Och då kan man skydda fler för tidigt födda barn och även andra patienter med svagt immunförsvar från att få onödiga bakterieinfektioner.